Dagens vidrapport ska handla om språk- och introduktionsanställningar. Men jag behöver ju också nämna naturligtvis det positiva besked som regeringen har lämnat angående startbesked för Norrbotniabanan. Skellefteborna ska äntligen få järnväg. Och det här är ju positivt naturligtvis från flera olika perspektiv. Transporter för näringslivet ur ett säkerhetsperspektiv, men det är också otroligt bra ur ett kompetensförsörjningssynpunkt. Nämligen nu att vi får en betydligt större arbetsmarknadsregion här i Västerbotten och senare också mot Norrbotten. Det här knyter an till det vi ska prata om idag, för innan jul så gick vi ut med 2 olika satsningar kring språk- och introduktionsanställningar. Där vi såg att det här med att kunna mixa språk och att jobba är en framgång, och också språket är ett hinder för både offentlig sektor och näringslivet att kunna ta emot nyanställningar. Och målet är ju naturligtvis att de som går de här formerna ska bli anställningsbara antingen hos oss på kommunen eller hos en annan arbetsgivare, och det här gjorde vi också för att lindra effekterna med anledning av de uppsägningar och de konkurser som har varit i industrin. Men experten på detta är Mona Stenberg, chef för vår arbetsmarknadsenhet. Välkommen hit. Vad innebär de här språk- och introduktionsanställningar, de här 2 olika spåren? Kan du berätta lite kort, vad innebär de? Ja, det var ju före jul vi fick just det här fantastiska uppdraget och nyheten, de här pengarna från kommunstyrelsen att göra de här 2 olika spåren. Det ena spåret är för de som har en icke-akademisk utbildning, och det andra spåret är för de som är akademiker men som behöver någon typ av introduktion och språkutbildning. I bägge spåren ligger det språkutbildning. Och man kan säga att de här icke-akademiska spåret, det har ju vi jobbat med hela tiden. Vi jobbar ju till exempel i Ukraina-projektet, har ju 80 personer fått jobb och språkutbildning via det spåret. Och nu har vi tagit ett steg längre? Nu har vi tagit ett steg längre och tar in ytterligare, plus att vi tar in de här som är akademiker. Och det är ju så att det är ju, man ser ju där i ansökningarna att det är väldigt många som vill stanna här. Som en del har ju sökt till bägge spåren. Och den här kommer från Europa och även från tredje land? Ja, det här gör det möjligt för en del att kunna stanna beroende på om man är medföljande, hur ens arbetstillstånd ser ut eller i vilken situation man är. Så där kommer vi att behöva titta på varje arbetstillstånd för att se och avgöra hur det kommer att fungera, vad som kommer att passa. Du nämnde också lite kort om att det var många som hade sökt. Hur många är det? Det är 61 som har sökt de här akademiska spåren. Och där hade vi ju 10 platser i dagsläget. Jag tror det finns utrymme för att fler. Och där är det ju lite inom IT, det kan vara inom samhällsbyggnad och sökt projektledare till exempel. Och sen var det 263 som har sökt det här icke-akademiska spåret, och där är de flesta platserna inom vård och omsorg och stöd och service. Men vi har även lite inom städ och kultur och fritid. Språkutbildning är ju centralt. Hur har ni löst det? Där har vi Medelfors som är de som utbildar dem, och de kommer att köra 1 dag i veckan där de har språkutbildning. De kommer att kartlägga dem för att se vilken nivå. Sen är man ju lite olika hur snabbt man kan ta sig an ett nytt språk. De här anställningarna är ju på 9 månader. Men sen är det ju så att en del har ju snabbt och lätt för att lära sig språk, så att de kan ju bli anställningsbara lite tidigare och andra inte. Och sen beror det ju också på vilken typ av yrke man har. Det behövs ju också handledare. Ja. Hur löser ni det? Vi har en handledarutbildning redan den 27 februari och sen finns det en den 20 mars. Och inom vård och omsorg, socialförvaltningen, där har man ganska gott om handledare. Så nu gäller det att de andra förvaltningarna skickar handledare och visar upp att de är mogna den här uppgiften. Superbra. När räknar ni med att de här tillfälligt anställda ska vara på plats? Vi har faktiskt en liten grupp inom vård och omsorg som redan är igång nu. Och sen startar nästa den 1 mars. Och sen kommer vi löpande, liksom, så fort vi bara kan jobba, ta in under mars månad. Vi kommer ju nu som jobbar i kommunen och senare också i näringslivet att möta alla de här som verkligen vill träna på språket. Vad har du för medskick? Det är superviktigt att vi som jobbar ute i verksamheterna pratar svenska när de kommer. För det är
våra gamla tidigare erfarenheter visar just att det är när man pratar svenska som man får den braiga språkutvecklingen eller språkduschen eller vad man ska kalla det för. Var öppna, var nyfikna, våga fråga och sen finns ju engelskan där om det skulle behövas. Superbra. Och tanken är ju att vi nu utvecklar en modell som vi vet att resten av Sverige är väldigt nyfikna på. Det här är lite unika, de här satsningarna. Egentligen har vi hållit på med dem tidigare men nu sträcker vi ut det här ännu mer. Och syftet är ju förstås att de här, alla som går de här ska bli anställningsbara både i näringslivet och i offentlig sektor. Tack till alla er som har lyssnat. Det har varit många positiva nyheter och det här jobbet ser vi ju verkligen an med tillförsikt. Vi syns igen om ett par veckor.